Hej, jag heter Annika Ahlm och jobbar som processingenjör på engineeringavdelningen. Jag är civilingenjör i kemiteknik från KTH och har jobbat här på Nynäshamns raffinaderiet sedan 2005. Huvuduppgiften för oss processingenjörer på engineering är att driva processrelaterade frågor i projekt. Det handlar om att hitta tekniska lösningar på problem och samt att säkerställa kvaliteten på processfunktion och processsäkerhet. Normalt börjar ett projekt med att driften initierar ett uppdrag. Det kan vara allt ifrån att öka kapaciteten i processanläggningarna till att förbättra funktionen hos en utrustning som inte går optimalt. För att hitta lösningen på problemet måste man då kontakta flera olika avdelningar och vända sig till flera olika tekniska discipliner. Och det är både operatörer, tekniker, mekaniker, instrumentare och forskare. Hydreringsanläggningarna kräver mycket vätgas som tillverkas i anläggningen här bakom mig. Och numera tillverkas vätgasen av naturgas istället för nafta, vilket har gjort att vi har minskat våra CO2-utsläpp radikalt. Jag tycker det är spännande att jobba i en teknisk tung industri. Här finns det nya utmaningar och jobbet blir aldrig tråkigt. Arbetet är både varierande och självständigt, vilket passar mig väldigt bra. För mig är det viktigt att känna att jag utvecklas, och det får jag verkligen möjlighet att göra här.